har energidrycker från alla världens hörn. Jag måste fråga dig en sak. Vart är Euroshopper energidrycken? Jag känner att varenda gång som vi gör något form av test, ja, så är det något som saknas. Men Jennifer, det är din likadant. För att energidrycker kan komma i alla dess former. Ja, och en ultimat energidrycken. Va? Jajamän. Välling. Välling. Det är ju den ultimata energidryckan. Ja. Jag skulle säga att det där är motsatsen till energidryck. Och jag vill absolut inte heller testa den. Jätteäckligt. Välling är energidrycken. Vi ska dricka den. Nej. Första dryck har vi en gammal klassiker som vi ska känna oss lite hemma. Knock-knock. En knock-knock. Oj, hur mycket ska du ha? Jag vill hälla upp mitt glas då. Nej. Du bad om det. Så att koffeinen kommer ut och sen... Jag tycker att den här hittills är den bästa. Jag tycker att den har en intressant smak, den smakar lite lemon. Otvivelaktigt hamnar på den första platsen. Because it is the goodest one of... Titta inte på mig! Next drick. Vad fan är det här? Alltså, digital performance energy. 69 kronor, Jennifer. Ja, men ni vill ju att jag ska köpa det. Ni säger ju... power zone! Så, bonbon. Bonbon. Haha! Men ändå. Ja, den var god. Men det är en otroligt stor burk. Tänk att dricka så mycket av den här smaken. Den kanske blir lite sliskig i längden. Men, vi har ju inget att jämföra med. Den hamnar på en andra plats. Monster Mule! Och taurin. Är det tjurpiss? Det kommer inte från djuret. Det är liksom skapat artificiellt piss. Men va? Bam bam. Vad gott det ska bli med kiss. Oh Jesus Christ. Det känns som att får en på tungan och så bara, nu kommer smaken, nu myggs den upp sen bara, och sen så kommer den inte. Sen kommer den aldrig. Ja. Jag tror att jag hellre dricker den än Zone Utopia. Nej, absolut. Va? Inte. Nej. Här kommer på en super stark seriefatt. Dr. Pepper. Det finns en energidryck med Dr. Pepper. Visste ni att Dr. Pepper var en kvinna? 23 flavors. Lite för mycket smak. Mörk den här var. Den här var mörk. Oj, en mörk. Jag börjar redan känna så här att jag är lite darrig. Ja, men vi vill inte att du spårar ur. Alltså lite mascarpone. Ja, exakt. Ja. Det är en bakelse. Jag tyckte inte den var supernice faktiskt. Hallå. Nej. Det var liksom väldigt mascarpone. Hallå. Så här. Ja. Jag har blivit något beroende. Jag heter Viktor och jag är energidrycksberoende. Allting började med att jag, Emil och Jennifer skulle göra lite video där vi skulle testa energidricka. Jag vill inte ens dricka energidricka. Jag vill inte dricka vuxenmälling. Jag vill bli lugn och harmonisk. Men istället så tvingar de i mig att ska energidricka. Nu har jag mer energi än någonsin till rösta med. För först så tyckte jag att det här var en nackdel i min vardag liksom. För folk som då sa att jag pratade för snabbt och de hängde inte med vad jag gjorde. Men sen inte jag, det är de som är sämre än mig. Jag är på nästa nivå av mänskligheten liksom. Så den där meningen, så lyssnade jag så den. En sekund att säga. De hade sagt en sekund att säga. Men jag säger en sekund att säga liksom. Toaletten, dubbelt så snabbt. Stäng dörren, bam, supersnabbt, ja! Åh nej, det är rött ljus, jag väntar! Supersnabbt! Det där var intressant, men hur går det sen? Det kommer ni få se snart. Dr. Pepper, den hamnar... Den nu åkte ut! Bravo Mango! Del Sol! Victor är beroende. Jag är beroende, så är just det. Tack. Så här stoppar det. Stopp! Ja. Jag tycker inte den här var godare än den förra Nocco. Jag tycker också Nocco Lemon var godare. Men jag tycker den är godare än de andra. Jag vill också bara säga så att det är klart tydligt för alla jävla idioter här. Att om våran crush som jag gjort samarbete med Dirt Motor Fox Brewery hade fått vara med och tävla, så hade den kommit på första plats. Det hade den. Den som vi alla har förmodligen druckit någon gång i olika sammanhang. Red Bull! Den fallne konungen. Du hade allt liksom. Vad hände? Det finns ju ingenting som har liknat piss mer. Den har ju en väldigt speciell smak. Den är bättre än en Power Zone och definitivt. Den äckliga monsterdrickan som måste kvar där. Nej, bort med den. Vad är det du gör med din mage? Jag tycker att den var så god. Ja, du tyckte den var så god! En
energidryck i en glasflaska. Jävlar! Det är shine. Det är glitter i. Det där är ju absolut bonuspeng. Ja, nu känner jag det. Smakar lite som Dr. Pepper fast mycket mindre. Ja, den var godare än god. Den var väldigt len. Så att den var mycket finare än vad mango var. Man dricker ju hellre en sån där. Ja. Utsidan är ju ändå det som räknas. Exakt. Damn! Sleep later, cause tonight we're going to fiesta like there's no manana. Oh. Burken ser ju finare dock ut. Mycket, mycket finare än förra. Fiesta. Nej. Va? Jag tyckte den var ganska god. Den var inte bättre än de här. Nej, jag tycker att den... Nej, nej. Alltså jag börjar bli ganska i. Det känns som att jag vill att det här ska göra mig lyckligare. Mm. Men det gör det inte. Skål. Den var inte god. Ta bort den där. Ja. Du förresten Victor, vad hände egentligen med ditt nockoberoende? Det kan du få se. Det kan vi se på nu. Titta där. Jag är doktor. Vi har gjort några tester på dig och kommit fram till att du måste sluta dricka energidryck. Du förstår inte, doktor. Jag älskar ju energidrickan mer än någonting annat i livet. Nej, Victor, du förstår inte. Det kommer leda till din död. Nej, men jag lever hellre ett kort liv med energidrickan än ett långt liv utan. Så. Du kan komma ur det här. Var då vägen? Vad hände med Victor? För han var hos doktorn och så försvann. Shit, Victor. Du är tillbaka, Victor. Vad var det som hände? Jag hade så mycket energidricka att jag åkte in i framtiden. Va? Jag var inte det tydligt eller i sketchen. Jäkla coolt att du var verkligen varit i framtiden. Jag har varit i framtiden. Jag har sett saker som ni bara inte kan ens tänka er. Det lät ju supernice. Vi vill ju jag vet inte ifall okej då. Ifall ni verkligen tjatar på mig så kan jag ta er dit. Men det gör vi sen tycker jag i slutet på videon. Okej. Jaha. Det är lite som Pirates of the Caribbean. Nu testar vi den här. Ja. Gott. Nej, den är ganska god dricka också. Ja. Den var ganska god. Den är ju ananasig. Ananas är ju nice liksom. Jag tycker att den är godare än den där glittriga shaken. Jag är beredd. Jag också är beredd att hålla med. Har ni med varandra? Ja. Legenden som har blivit sant. Två dricker kvar igen. Vi kör. Kom igen. Celsius, det är en Celsius Flamingo Tropical. Okej, jag tycker vi kör igång. Jennifer där. Nu testar vi. Skål. Men den där var ingen bra. Del Sol! Luktar gott. Det gör den. Luktar jättegott. Inte blaskig blåsk. Men jag känner nog någonting inom mig ändå när jag dricker den. Ja, jag känner också att jag det börjar liksom. Jag verkligen börjar komma i... Oh, jävlar. Och jag känner... Den är gott bestämt, det är klart. Jag tror att jag dricker med mycket vittare. Välkomna till framtiden. Wow, Victor! Framtiden! Kolla, alla har foliehattar på sig. Oh my god! Ja, det är så mycket att folk inte ens hade något annat alternativ än att sätta på sig foliehattar. Det är verkligen sjukt. Kolla, Jonathan har foliehatt, Felix foliehatt, till och med Saga foliehatt på sig. Saga. Och vi alla vet att Saga skulle aldrig sätta på sig en foliehatt. Ifall inte något sjukt hade hänt. Jag förstår dig nu, Victor, när du sa att det var så mycket som hade hänt och att du hade varit med om mycket. För nu inser jag ju att det är verkligen sant. Ja, det kan hända jättemycket på 10 minuter. Det är 10 minuter, Victor. Ja, men det har hänt så mycket liksom. Under de här 10 minuterna är helt sjukt. Folk har foliehatt på sig. Jonathan, varför har ni foliehattar på er? Victor sa åt oss att sätta på oss dem. Han ljuger ju. Ljuger du, Jonathan? Jag har aldrig ljugit. Han ljuger aldrig, Victor. Nej, det gör han faktiskt inte. Jonathan har varit med om mycket. Det har inte hänt någonting. Nu vet jag vad ni tänker. Nej, vi kan inte vara kvar i den här foliehattsframtiden. Vi måste åka tillbaka igen. Vi har bara åkt 10 minuter in i framtiden. Det är knappt någon skillnad. Men fukta ej, för jag har nämligen lösningen. För vad är motsatsen till energidryck som tog oss hit? Alltså, det är ju fortfarande förmiddag.
välling. Vi måste dricka vuxen välling för det är motsatsen till energidricka och då kan vi ta oss tillbaka igen. Har du gjort allt det här bara för att du vill att vi ska dricka din jävla vuxen välling? Nej, det är inte mitt fel att vuxen vällingen var det enda som kan ta oss tillbaka. Nej, vi vill inte dricka din välling, Victor. Nej men va? Vill du verkligen vara i en framtid där folk har foliehatt? Där Felix har foliehatt. Victor, vad har du gjort den av? Det är min välling. Vi är din jävla välling. Vi, alltså, det är ju den ultimata energi. Vi vill inte ha den. Hej då! Ja. Då har vi alltså 3 finalister. Då testar vi oss fram. Alla är goda på sitt sätt. Ja. Men jag känner att jag har en. Ja, det har... Den som vi tycker är godast är... Caribbean! Nej, Red Bull! Va? Red Del Sol! Okej. Var vi väl 3 stycken olika? Ingen av jag och Emil tycker Red Bull är 2. Nej. Det känns taskigt, men ja. Det som jag skulle sätta som 2, det är Caribbean. Ja! Vinnaren i det stora energidryckstestet. Men hade vi fått rösta på någon av våra crushes som är gjorda i samarbete med The Dirt Water Fox Brewery så hade vi såklart röstat på dem. Jag vill klicka på gilla-knappen om du tycker om videon. Kanske skriva en kommentar, skriv en jättelång kommentar, skriv typ 1000 ord i kommentar om vad du tyckte om videon. Varenda liten tanke, känslan ni känt under hela den här videon. Varför inte prenumerera också? Det enda du behöver säga Emil, vi är 20 000 likes. Emil och Jennifer är väldigt intressant. Nej. För då ska inte du ens vara med på testet. Jag kommer inte vara med på testet. Det kommer inte bli någon jävla väldigt intressant. Emil och Jennifer stora väldigt. Nej!